Oftast är det lätt att använda sidor, men ämneshelheterna tenderar bli väldigt omfattande. Och i så fall så kan det vara en god idé att bekanta sig med aktiviteten lektion. Lektion kan karakteriseras som en blandning av innehållssidor och korta frågor. Det fungerar väldigt bra att du har korta videoavsnitt eller textavsnitt som eleven spenderar 3-4-5 minuter med, varefter det kommer en kort enkel fråga som gör att eleven repeterar det som hen just har gått igenom. Efter att allt är avklarat så går eleven vidare till följande innehållssida som igen följs av en kort fråga. Och det görs på följande sätt. Just nu kommer vi att hoppa över inställningar såsom utseende, förhandskunskaper och sånt. Här börjar vi med att redigera. Vi kan förhandsgranska hur vår lektion ser ut. Vi kan gå till redigera. Vi kan se rapporter och vi kan utvärdera essäer som eleverna har skrivit. Vi börjar med att lägga till en sida med innehåll. Under beskrivningen så skriver vi in det som vi vill att ska stå på knappen som eleven trycker på. Med den knappen kommer man till nästa sida. Därefter lägger vi till en fråga. De olika frågetyperna var alltså essä, flerval, kortsvar, där man alltså ska svara med ett ord eller två, matchning, där man parar ihop ord, man kan svara numeriskt eller sant och falskt. Vi skriver in frågan. Under korrekt svar så skriver du in det rätta svaret på frågan. Du kan skriva en återkoppling som eleven får om eleven svarat rätt. Och efter rätta svaret så är det valt att vi hoppar till nästa sida. Om svaret är fel, alltså eleven svarat nej, så kan vi ha en skild återkoppling. Och här kan vi välja att eleven kommer att gå tillbaka till innehållssidan för att läsa på nytt. Här kan vi förhandsgranska. Det här var första sidan, innehåll 1. Eleven går vidare. Och eleven svarar, handlade föregående sidan Moodle? Ja. Och på följande sätt så kan du skapa innehållssidor och frågor. Just nu behöver du inte fundera på kluster eller förgrening, utan det räcker att du använder dig av lägg till en sida med innehåll eller fråga.